Vad har de här tre maträtterna gemensamt? Det är kötträtter, eller? Ja, det behöver det inte vara. Det är inte det jag tänker på. Det är bambarätter. Ja, precis. Det är de tre vanligaste skolmaträtterna i Sverige. Det är gott. Vad är det här för musikgenre? Pop, typ. Ja, men vad för slags pop? Ja, lite dansant pop. K-pop, koreansk pop. Ja. Översätt den här konversationen. Nej, det här kan inte jag. Det här är något med keyboard. From keyboard eller away from keyboard. Away from keyboard. Be right back. Sen tror jag faktiskt inte att jag kan VGD. Var god dag. ISM. Inte så mycket. Ja, snyggt. Tack så mycket för att du kom till lilla stolen, Nooshi Dadgostar. Tack. Shit, vilket regn. Ja, jag vet. Jag är...